Ja, men välkomna till Sandvikens vänners första höstträff 2023. Vi kör igång en ny termin. Jag vill säga också att hela september månad har vi Smedsgården öppen på söndagar mellan 13 och 16. Men idag har vi äran att presentera Bessemermetoden i en kanske lite annan belysning än vad de flesta av oss har fått till livs hittills. Vi har nämligen lyckats engagera Carl Philip Lindahl. Välkommen! Tackar, tackar! Och jag ber. Jaha, ja, jag tänkte väl kanske bäst att presentera mig själv lite grann först också. Jag är född 55 i Stockholm. Jag är ingen äkta sandvikare, jag eller? inte ens mina barn är ju det. Det blir deras barn möjligen. Jag är född 1955 i Stockholm. Jag gjorde lumpen på 70-talet. De gjorde man ju då. De trodde att jag skulle vara handen där som hängde under helikoptern där. Det hade jag kanske varit också, men jag kunde ju inte simma så tillräckligt bra, så det blev inte så som de hade tänkt. Men jag var helikoptermekaniker ett år. Sen började jag på KTH i Stockholm och det var mera en händelse bara. Något ska man göra där, tänkte jag. Så då råkade det bli att läsa materialteknik, kallas Bergs då. Jag gjorde inte som folk som blir anställda på Sandvik eller blev. Jag gjorde inte exjobbet, examensarbetet här i Sandviken, utan jag gjorde faktiskt det på Nitro Nobel. Jag ägnade mig åt något som kallas explosionssvetsning. Det var jätteroligt. Jag började med en liten glänta i skogen uppe ovanför Nora, och den gläntan var ganska stor när jag var klar. Och sen höll jag på att få jobb på Nitro Nobel faktiskt, men då ringde det någon från Sandviken och frågade om inte jag kunde komma upp på en intervju, och så blev jag erbjuden ett jobb, och då tänkte jag så här: ja, när jag går i pension och jag, efter ett antal år på Nitro Nobel, så är det inte säkert att jag har några fingrar kvar, så det kan bli lika bra att jag tar Sandviken. Så då gjorde jag det. Gick ut från KTH 1979 och tog mitt första jobb. Jag började här i Sandviken 7 januari 1980. Och det är ju ruskigt länge sedan nu då. Det är 43 år sedan, drygt. Jag har faktiskt hållit på med material- och rörtillverkning under alla åren. Det är inte så tråkigt som det låter. Jag har haft ett antal jobb. Jag började som forskningsingenjör på labb och jag slutade också som forskningsingenjör på labb. Men jag gjorde lite saker emellan. Och någon av er har jag ju träffat i tjänsten då och då. Det var jag. Sen gick jag i pension, så det där är jag numera. Det var 1,5 år sedan. Jag tar fortfarande uppdrag från det som numera heter Aleima då, och fungerar som guide i verket. Jag har guidat Tommy lite på HK faktiskt. Så det jag tänker prata om idag, det är egentligen ett återanvänt föredrag som jag blev ombedd att hålla på Rotary i Storvik före semestern. Och det var ju lite annan publik. Jag förutsatte inte att de hade koll på Göransson och sånt där. Så att den här presentationen är inte riktigt bara, som Tommy säger, handlar inte bara om tekniken, utan det är en del Göransson-kommentarer i det här också. Och det är svårt att låta bli när man pratar om Bessemer-processen förstås. Och är det så att den här församlingen tycker att ni redan kan det, och det är väl förmodligen så, så får ni stå ut ändå. För det här är vad det handlar om. Mm.
just din julidag, när månen över sjön stod dräktiga med åska, kom en pojke broskande från jädran. Han kramade telegram i näven och sprang sig svettig på milen fram till hög. Vi vet att han fick sällsam glädje i belöning och att han brakte bud om en verklig saga. I telegrammet stod två ord som skulle bygga en stad och ge glans åt ett namn och ett bygg. Ända till Edsken måste marken ha skakat av väntan. Så löd besked. Blåsningen lyckad. Känner ni igen det? Ja. Det gjorde de inte i Storvik. Den kommer ju från en skiva som ser ut så där, som heter Sånger i stål. Det är Hans Eklund som har skrivit musiken. Jag kan väl säga att det är väl inte det vackraste man har hört, kanske. Tycker väl jag, men det är jättekul. Jag hittade den där skivan på Loppis i Svinghuset. Fanns det Loppis i källaren för många år sedan. Kom över denna dyrgrip för 10 kronor. Jag anade inte riktigt vad det var jag köpte, måste jag erkänna. Men den är ju kul. Det här är ju då, så vitt jag vet, den enda kantat skriven till ett stålverk, ett järnverk. Det skrevs ju till Sandvikens 100-årsjubileum 1962 och uruppfördes i pressverksappletteringen i pressverk 62. Innan man hade installerat maskinerna. Och där har jag jobbat i väldigt många år. Inspelningen däremot är från 1976 och då var det faktiskt i Folkets hus. Det var nybyggt och det var inga dåliga artister som framförde det här, va? Utan det var kända svenska operasångare och så. Jag tror att även inspelningen kanske är orkesterföreningen här. Nu ska jag gå tillbaks en bit i tiden här. Det fanns en gång en man i Askersund som hette Göran Berg. Han var handlare i Askersund och är ganska väl sedd. Han hade en son som hette Anders Petter och följaktligen Göransson, eftersom han själv hette Göran Berg, och det var ju på den tiden man hade det namnskicket att man tog efternamn efter sin pappas förnamn då. Så att hans son hette då Anders Petter Göransson. Han skickade honom till Borgarskolan i Gävle. Den var ganska ny. Det var någon gång 1810 förmodligen. Så där såg nog Gävle ut, kanske ungefär. Borgarskolan var inte så gammal heller. Den var från 1790 någon gång, mitten på 1790-talet. Så att den hade lyckats göra sig ett rykte då, ända till Askersund. Anders Petter, han fick jobb på en grosshandlarfirma i Gävle som ni känner till, som heter Daniel Elvstrand och Company. En ganska fin firma som bildades redan 1738, tror jag, om jag kommer ihåg rätt. Han fick ett bokhållarjobb där efter skolan. Och Daniel Elvstrand har funnits flera som har hetat. Han som grundade firman hette Daniel Elvstrand. Och någon gång då i början på 1800-talet fanns det en Daniel Elvstrand, den yngre. Han hade gift sig ganska rikt och ägde en del av Falu koppargruva till och med. Anders Petter gifte in sig i firman. Han gifte sig med en Maria Katarina Elvstrand och blev därmed ingift. Och han var så pass driftig då, så att någon gång fram på mitten på 1800-talet så hade han faktiskt blivit chef för hela firman. Och han i sin tur hade då en son som han döpte till Göran Fredrik. Och då hade man gått över till det moderna namnskiftet, så han fick också heta Göransson. Hade hans pappa gjort likadant, då hade ju faktiskt Göran Fredrik hetat Andersson eller Pettersson istället. Inte för att det hade spelat någon större roll för oss förmodligen. Göran Fredrik var ju född 1819. Och han fick också jobb i firman.
Han gick i skola i Gävle och praktiserade utomlands. Han var ganska mycket tydligen både i Frankrike, USA och England. Han blev delägare i firman 1841 och 1856 hade han faktiskt blivit den som bestämde i Daniel Elfstrand & Company. Så han, det var fart på den. 1856 under Göran Fredriks ledning så köpte firma Elfstrand & Company Högbo bruk. Högbo hade ingen egen masugn på den tiden. Jag vet inte om de har haft det, det vet kanske någon här, men de hade ingen då. Utan den masugnen som hörde till Högbo bruk, den låg i Edsken. Ursäkta mig, bedrövlig liten håla bortåt väster. Det var inget stort ställe, va? Och Göran Fredrik upptäckte väl rätt så snart att produktionen i Edsken var inte något vidare. Och det berodde framförallt på att vattenföringen i vattenledarna där var för dålig. Så han tänkte sig att jag åker till England för att köpa en ångmaskin och driva blästern till masugnen med istället. Och det gjorde han. Han drog till England och där fanns det då hade då firman Elfstrand & Company, de hade en agent som hette Kleman. Kleman var väldigt intresserad av ståltillverkning. Och han tipsade Göransson om en uppfinnarjocke vid namn Bessemer. Och det vet vi ju ungefär hur det gick med. Bessemer hade då kommit på något som han tyckte var bra, ett sätt att göra stål i större skala. Man ska ha klart för sig hur man gjorde stål, men vi ska börja med att ta reda på en sak. Där har vi Kleman. Vad är stål för något? En frågan brukar, det är min pedagogiska metod, är att ställa frågor till publiken och så blir de lite skakiga så här kan jag peka på någon och säga, vad är stål? Ja, det var inte så svårt att svara på då. Idag är det inte lika lätt besvarat, va? Men då brukar man säga att den gamla fina definitionen av stål, det är järn med mellan 0,6 och 1,5% kol. Den där bilden har jag tagit ur ett tekniskt verk jag råkar ha hemma i bokhyllan och jag tror bilden är ritad 1900. Så att då på den tiden så var det här som gällde. Det sträckade området är vad man kallar stål, va? Då har ni kolhalten på den här axeln och så har ni alla de andra egenskaperna listade här då på den andra axeln. Och då kan man kanske förstå varför man tycker att det där är stål. För att har man mindre än 0,6% kol, då kan man inte härda det. Blir det mjukt och inte användbart riktigt. Har man mer än 1,5% kol, då kan man inte bearbeta det längre. Så däremellan. Och det är klart att man väljer någon lämplig kolhalt där beroende på vad man ska ha det till. Men däremellan brukade man i alla fall säga att det var stål. Går man hit upp någonstans, va, då är vi på gjutjärn. Jag vet inte om ni har säkert inte försökt varmbearbeta någon gjutjärnspanna, men det kan jag tala om att det inte går. Det blir helt enkelt sprött där uppe, va? Kan man säga. Och då kan man ju fråga sig varför just kol då? Varför kol? Ja, det är ju egentligen en väldigt spännande fråga och väldigt aktuell också faktiskt. Det är ju för att det kommer ju från masugnen det. Och det är ju så man gör järn, va? Och har alltid gjort. Människan har ju kunnat göra järn i 2000 år. Alltså, kanske inte här i Sverige 2000 år, men om man tittar tillbaka, våran järnålder, när började den? Jag vågar inte säga riktigt, men vi fick väl säkert kunskapen söderifrån någonstans. Men tittar man på jordklotet så har människan kunnat göra järn i 2000 år. Och det är ju ganska spännande att fundera hur kom man på det? Hur kom man på detta? Och jag kan tänka mig att det kan ha gått till så här, va? Man gräver upp någonting ur marken som är järnhaltigt. Kanske man inte vet.
Och så gör man en lägereld med träkol och så grillar man något där. Och sen vet man ju att när det är dags att avsluta matlagningen så vill man ju inte att hindra elden från att sprida sig. Så då täcker man över med sand. Då man åstadkommer den perfekta situationen för att göra järn. För då får man nämligen dålig förbränning, så får man koloxid. Och så reducerar koloxiden järnet som råkade finnas i sanden. Va? Och så dagen efter när jag ska dit och laga igen och så sopa bort sanden, då hittar jag några intressanta klumpar i där som faktiskt är järn. Jag kan tänka mig att det borde ha gått till på det viset. En ren gissning. Men jag har svårt att komma på någon annan. Den metoden att göra järn har vi ju fortfarande. Det här är ju primitivt egentligen. Attingens primitivt. Va? Det här är en masugn. Och egentligen är det ju så här järnframställning har skett då i, även här från början, fast i väldigt små härdar, va? Ni kanske har varit upp och tittat uppe i, vad hette han som höll på uppe i skogen, vad heter det malmjärn där uppe, vad heter det, han höll på med bläster och grejer. Egentligen är det exakt samma sak som händer i en sån, fast i väldigt liten skala då. Man laddar på här uppifrån med kol och järnmalm, järnoxider som ju är det man gräver upp i marken, va, eller tar upp ur gruvor. Den är ju järnoxider, det finns ett par stycken sådana. Man eldar under här, man blandar i kol, man eldar under här och så blåser man in lagom mycket luft. Blåser man in för mycket luft så blir det bara koldioxid av alltihop som går ut. Blåser man in lite luft så får man koloxid och koloxiden reducerar ut järnet. Den koloxiden tar hellre syret än syret gillar koloxiden bättre än den gillar järnet. Och så får man ut flytande råjärn, säger vi här nere, va? Kanske med 1300 grader. Låter man det stelna så brukar man kalla det tackjärn. Men flytande brukar man kalla det råjärn. Det där gör vi fortfarande. Faktiskt. Med resultatet av att vi släpper ut ganska mycket koloxid och koldioxid. Koloxiden kan man den är ju en brännbar gas och den matar man tillbaka igen. Men koldioxid blir det ju rätt mycket. Det är ju det här som SSAB, LKAB och Vattenfall håller på att försöka göra om uppe i Luleå någonstans nu då, som kallas hybrid, jag vet inte fan hur det ska uttalas, projektet. Och då ersätter man koloxidens verkan med vätgas istället. Och då får man ut vatten istället för CO2. Får se hur det går. Men det finns ingen, nästan i alla fall ingen som industriellt gör detta i världen idag, kan man säga. En liten extra kommentar är ju möjligen den, vi pratar ju om fossilfritt stål, alltså stål som inte har använt stenkol som råvara när man kör masugnen. Vi var ju fossilfria här i Sandviken, vi körde ju våra masugnar med träkol. Det var fossilfri järntillverkning där. Nu räckte ju inte skogen till det. Så det var kanske inte en hållbar långsiktig lösning för stora kvantiteter. Ja, då fick vi ut järn här. Men då är det ju så tråkigt att det här råjärnet som kommer här nere, det innehåller rätt mycket restkol från inlöst. Ungefär som när ni löser socker i kaffet så innehåller järnet inlöst kol helt enkelt. Och det till rätt stora procent. 4-4,5% kol är det i råjärn normalt. Det går inte att styra processen på något annat sätt. Man får ut råjärn med 4-5%. Och det går ju alltså enligt bilden nyss då inte att använda till något annat än att gjuta. Möjligen kan man göra, va? Då är man hänvisad till att försöka använda det sådär. Eller också försöka få ner kolhalten på något sätt efteråt. Och det är ju då någonting som egentligen är ganska förhållandevis nytt då, kan vi säga, va? En masugn idag, jag har några bilder på en masugn här, vi ska se, de är ju ganska stora kan vi säga. Så där, det där tror jag är Luleå. De har ju en ordentligt stor masugn och jag tror det finns fortfarande två i Oxelösund också.
Tittar man på hur masugnsutvecklingen har skett genom tiderna, va, så ser det ut så här. Lapphyttan 1350, en liten masugn på 3 meter med en volym på 3 kubikmeter. Luleås masugn idag är på 2800 kubikmeter och är då 30 meter hög och gör 7000 ton råjärn per dygn. Det vore inte möjligt om man inte hade någon rationell metod att minska kolhalten. Utan det var det man stod med i mitten på 1800-talet. Hur gjorde man stål? Hur fick man ner kolhalten? Vad var det modernaste sättet att ta ner kolhalten i mitten på 1800-talet? Det var Lancashiresmide. Det var det modernaste man hade. Det fanns en massa primitiva processer före Lancashiresmide. Och Lancashiresmide är förvisso en väldigt primitiv process det också. Den ser ut så här. Och det man gör där, det kallas härdfärskning. Man tar tackjärnet, ni ser det ligger lite på marken där, va. Så lägger man in det i en härd så här, va, och så värmer man upp det. Och sen så står det en smed där och knölar med det där vid hög temperatur. Och då brinner kolet bort från ytan. Och knölar man runt tillräckligt länge så kommer man ner i kolhalt. Och det var ju där man stod faktiskt i mitten på 1800-talet. Ni vet att i Jädraås så byggdes ju bruket på 1860-talet. Och vad satsade man på? Lancashiresmide. Jag vet inte hur många härdar de hade, men det var ju det de gjorde. Och av praktiska skäl, en Lancashiresmed, han klarar att göra bitar på 100 kilo kanske, eller 150 i bästa fall om han är en krallig typ så här. Han står där och spettar, va? Så att egentligen var det så att, och det var inget fel på materialet i sig, va? När man var färdig så var det ett utmärkt stål. Men det var ju inte väldigt produktivt om man säger så. Och nu ska vi se. Nu ska jag visa en liten filmsnutt. I Karmansbo finns det faktiskt en Lancashiresmedja som fortfarande körs. Eller åtminstone kördes den 2009. Den är ju nedlagd. Den lades ner 1958. De kör en gång om året. Ja. Just det. Ska vi se om jag får igång den här. Det är lite kul att se. Den här inspelningen är från 2009.
Ja. Så såg ståltillverkning ut. Verkar rationellt. Nej, flytande stål fanns inte. Stålgöt fanns inte. Utan det var så där man gjorde, va? Det är ju märkligt att Karmansbo stängde 1958, tror jag. Och det var inte den sista Lancashire-smedjan som stängde. Min fru kommer från Ramnes, vet ni, och där finns det en Lancashire-smedja. Vet ni när de stängde den? 1970. De körde så där fram till 1970. Jag skakar hand med den sista Lancashire-smedjan. Det är osannolikt opraktiskt, va? I Ramnes gjorde man ju kätting, och det är klart att en bit på 100 kilo eller 150 kanske, om man är stark då, det kanske räcker för att göra kättinglänkar. Men det var rätt många som insåg att det funkar inte när man ska göra järnvägsräls, bygga fartyg, göra broar och sånt där som industrialiseringen höll på att få fram, va? Det gick liksom inte. I England försökte man göra broar av gjutjärn. Det gick åt skogen. Det här är en bild på något som heter D-Bridge Disaster 1847. Fem personer dog när de körde, när bron sprack och tåget ramlade i floden. Och den här, den är ju ritad då. Den här är faktiskt ett foto då från något som heter Wootton Bridge Collapse 1861. Två personer fick sätta livet till. Det var en bro gjord i gjutjärn, och det höll inte, va? Därför att gjutjärn med de där höga kolhalterna, det spricker. Det var liksom inte lösningen på det industriella. Och det hade inte blivit någon industriell ståltillverkning om inte någon hade hittat på en metod att få ner kolhalten i stora smältor, va? Och det var precis det Henry Bessemer började experimentera med. Henry Bessemer var son till en Anthony Bessemer som faktiskt var verksam i Paris, som jag tror han stansade mynt i Paris. Han var medlem i Franska akademin och var tvungen att fly från Paris när franska revolutionen kom. Då öppnade han ett gjuteri i London. Och så fick han sonen Henry Bessemer, ganska nästan jämnårig med Göransson, va? Henry Bessemer var en uppfinnarjocke. Han hade 125 patent, tror jag, eller 129 till och med, står det här, i diverse industrigrenar. Bland annat hade han det här patentet som är lite kul. Det där är en hjulångare med fyra hjul. Den heter faktiskt SS Bessemer. Och den konstruerade han efter att ha tagit sig över Engelska kanalen en gång och blivit jävligt sjösjuk. Han var hemskt sjösjuk, Bessemer, va? Så då konstruerade han en hjulångare som hade en salong som var upphängd med kardanaxlar så här. Tror ni man blev mindre sjösjuk? Nej, tror inte. Det var ingen riktig hit, va? Den gick tydligen med passagerartrafik en enda gång. Den krockade med kajen i Calais, och sen krockade den med kajen i någonstans i England, och sen gav de upp. Och sen tog de den där salongen där. Den blev sen faktiskt biljardhall i ett engelskt herresäte. Och sedermera föreläsningssal i en engelsk flickskola, och försvann faktiskt inte tidigare än genom en bombattack under andra världskriget. Det dög den till. Men att åka i, det var väl kanske inte så kul. Bessemer, han hade även funderat över det här med storskalig ståltillverkning, va? Och han hade ju då faktiskt tänkt ut att om man häller råjärnet i en stor burk och så bubblar man luft igenom, så bränner man bort kolet. Det är ju vad en Bessemer-ugn gör, kan man säga. Han patenterade det där. Och det var väl 1855 tog han faktiskt patent på det där, va? Det kallas ju färskning när man tar ner kolhalten i stål. Det här var den första flytande färskningsmetoden överhuvudtaget, va? Förr gjorde man det alltså i fast form eller halvfast form. Och då i Lancashire-härdar så kallar man det härdfärskning. Det här var då alltså en konverterfärskning. Man kallar den där burken för konverter. Jag tror inte, kanske inte Bessemer gjorde det. Det var ett namn som kom senare.
Han räknar i alla fall ut att om jag bubblar luft genom den här så kommer den luften att ta hand om kolet och så går det ut som koldioxid och så får jag ner kolhalten. Och det var nog rätt tänkt. Han tog patent. Det var inte populärt förrän ett år senare, drygt år senare, för då hade han en föreläsning i British Association for the Advancement of Science och då vaknade intresset hos ett antal engelska ståltillverkare och Bessemer sålde patentet eller licenser till det patentet för 28 000 pund. Det var ganska mycket pengar 1856, va? Det gick ju inte så bra. Det var ingen av dem som fick det att fungera. Och när Bessemer försökte verkställa i praktiken själv också, jag tror det här var en skrivbordsprodukt, lite grann va? Så det gick så illa att Bessemer var tvungen att köpa tillbaka licenserna igen. Och han fick betala 32 500 pund när han köpte tillbaka dem, så han gjorde rejäl förlust på det. Det gick inget bra. Det var inte bara engelsmän som försökte. Den här Kleman som råkade vara agent för firman i Gävle gjorde också försök. Så de första försöken med Bessemer-metoden, de gjordes faktiskt inte i Edsken utan i Dormsjö. Var nu det ligger, någonstans i Dalarna va? Det gick ju inte heller, han lyckades inte. Och Kleman var väl inte dummare än att han satsade inte mer krut på det utan han gick tillbaks till sin agentverksamhet i London då. Så där såg Dormsjöugnen ut. Den hängde, det var som en burk så här va, som hängde i gången där uppe och så blåste man. Och det gick väl så där då. De hade en engelsman där som Bessemer insisterade på att han skulle vara med och det gick inte. Där heller, var ganska stor, 12 meter. Ja, stor grej. Det gick inte. Är det ju så här då att när Göransson var på besök i London för att köpa ångmaskin, då träffade han ju såklart Kleman och Kleman tipsade om det här och Bessemer, eller Göransson blev ju väldigt intresserad. Och det slutade med att Göransson köpte inte bara ångmaskinen utan han köpte faktiskt en femtedels licens för Norge och Sverige tror jag det var. Han såg ju potentialen i det här. Nu funkar det inte. Det är tveksamt om han ens visste att det inte funkade faktiskt. Det var för han köpte inte licensen av Bessemer utan han köpte den av en av licenstagarna. Och om de var ärliga och talade om att de inte hade lyckats eller ej, det framgår inte riktigt va. Det kan hända att de lurar på honom det där. Han köpte den för 2000 pund. Så det var väl en moderat summa ändå då. Men Bessemer hade, eller Göransson insåg ju då att det här har ju potential om man lyckas med. För Lanka skismide var inget kul. Nu tänkte Göransson så här, ja jag kommer här med en ångmaskin, den ska ha köra blästerluften i masugnen i Edsken. Men den duger ju faktiskt som blåsmaskin till en konverter också. Så han var ju lite smart och tänkte att får jag användning för min ångmaskin här. Så han köpte ångmaskinen. Det var en hejarn stor en. Det var 10-12 meter lång panna och den anlände så småningom till Edsken då. Den kom säkert till Gävle med fartyg och sen körde man den på tåg fram någonstans till Kungsgården där slutade järnvägen. Sen drog man den på häst, med häst och vagn till Edsken. Det gick åt 6 hästar, 30 man och 2 dalaspelmän som satt uppe på och spelade. För att hålla humöret uppe. De stannade säkert och förfriskade sig här och där också. De höll på att tappa pannan någonstans på vägen, men det klarade sig faktiskt till slut då. Bessemer, han satte då igång här och byggde till en konverter där uppe då. Han hade den här engelsmannen som inte hade lyckats i Dormsjö och inte med Bessemer heller till hjälp då, och det gick ju inte så bra, det vet ni alla att han jävlades med det här ganska länge. Till slut tröttnade Göransson och skickade hem engelsmannen, det här går inte, och den konverter som man hade satt upp där, den var ju tippbar den här också då va? Jag tror att tanken med att man skulle kunna vrida den var att det är klart att om man har dyserna neråt när man fyller den så kommer ju stålet att rinna ut där va.
Så att man tippar den så dyserna kommer ovanför ytan, och sen när man sätter igång och blåser så vikar man upp den. Det var nog tanken. Göransson murade upp, eller lät mura upp en fast ugn istället. Och den såg ut så där. Den högra bilden tror jag visar samma ugn fast med lite plåtklädnad runt om. Faktiskt. Den var ju inte särskilt stor. Jag tror att den var på 500 kilo eller någonting sånt där. Och sen höll han på då till 1857. Och det gick ju inte så bra. Det var inte så himla lång tid faktiskt. Han hade inte jättemycket tid på sig. Och det sägs ju då att, det har ni säkert hört, hade Göransson varit metallurg så hade han gett upp och kastat skiten och gått. Men det var han inte. Han hade gett sig fan på att det här skulle fungera. Och det fick de ju faktiskt till slut det här att göra, va? Nu var det ju så att 1857 så gick ju tyvärr den fina gamla firman i Gävle i konkan. Och Göransson kunde inte hämta pengar från Daniel Elfström och kompanien och mer. Så där stod han utan finansiering för det här. Va? Då vände han sig till järnkontoret. Det är ju Sveriges järnbruks intresseförening. Den finns ju fortfarande. Järnkontoret låter ju kul, men den finns. Ligger vid Kungsträdgården i Stockholm. Han vände sig dit för att få pengar. Och det var inte givet att de skulle ge honom det, därför att som intresseförening så hade de ju väldigt många medlemmar som egentligen inte var intresserade av att det här skulle fungera. Va? Därför att de hade ju investerat i annan teknik. Men han fick faktiskt 50 000 kronor i dåvarande pengar, det är ungefär 3,5 miljoner idag, för att fortsätta försöken. Och det var ju tur. För det gick ju inte så riktigt bra heller till att börja med då, va. Men sen då den här dagen som den här skivan, kantaten handlar om, den 18 juli så fungerade det. Jag vet inte om den 18 juli var riktigt sant. Det är nog en myt det där att det skulle vara på Fredriksdagen och sådär. Och molnen stod dräktiga med Oscar. Känner ni igen det? Så såg det ut i somras också förresten. Över Storsjön och så. Jag tror att det kan ha varit en myte där, men det lyckades ju till slut faktiskt. Va? Han fick det att fungera. Och det påstås ju bland annat att det skedde genom att man förstorade dyserna. Det som hände och som hade hänt alla som försökte tidigare, det var att smältan stelnade i ugnen. Och man trodde att man kylde för mycket genom att bubbla luft igenom dem. Och då var det ju kanske konstigt att gå åt andra hållet och förstora dyserna och blåsa mera. Men det var faktiskt det som fick det att fungera. Men det var inte bara det. Det var faktiskt så här också att det var sammansättningen på det som man hade i ugnen som spelade viss roll. Nu hittade jag lustigt nog en lustifikation här. Det fanns en man i Gävle i en firma Lindahl och Runer som hette C.F. Lindahl. Som faktiskt av Göransson hade fått i uppdrag att bevaka vad som händer. Han är inte släkt med mig. Alls. Inte överhuvudtaget. Konstigt nog annars. Undrar däremot om Lindahl och Runer är möjligen samma firma som byggde den här byggnaden nere på industriområdet som rasade ihop. Vet du det, Leif? Det finns ju någonstans under själva byggnationen så ramlade byggnaden ihop. Jag har för mig att det var en firma Lindahl som hade gjort den. Jag vet att det rasade. Men det kan ha varit samma firma. Det kan inte finnas så många Lindahl-firmor i Gävle, tyckte jag. Han var i alla fall inblandad i det där. Men det intressanta var att det spelar väldigt stor roll vilken malm man har när man börjar. Och när man gjorde sina experiment med Bessemer-metoden så trodde man ju att det var kolförbränningen som skulle hålla upp temperaturen. Men det är ju inte riktigt så, va? När man bubblar luft genom en smälta så bidrar varje förbränd procent kol med 6 grader. Det är inte mycket. Däremot varje procent kisel bidrar med 300 grader. Och om man händelsevis skulle lyckas förbränna fosfor, vilket man inte gör i en sån här, så får man 180 grader, 183 grader till och med. Så att det spelar väldigt stor roll vilken malm och vilket råjärn man går in med. Och det hade ingen fattat, för det här tror jag inte man visste, va? Men däremot så fick man ju reda på det till slut så småningom då.
Och alla som hade gjort sina försök med Bessemers patent och licenser, de hade nog använt råjärn av den sort de brukade använda för Lancashire-smiden. Men det kanske inte var rätt. Det är ju väldigt skillnad på sammansättningen. Vi hade ju händelsevis ganska låg fosformalm här runt i Bergslagen då. Det hade man ju inte. Nere på kontinenten var det ju mycket fosfor i till exempel. Så. Det där bidrog såklart. Men när man väl hade fått processen att fungera så gick det ju väldigt fort, va? 1858, om det var så att säga första lyckade, då hade man en skörsvikt på 500 kilo och ett utbyte på 50%. Det var liksom de första var där man var 1858 när man först lyckades. Så småningom så gick det ju bättre och bättre. Va? Så att i början på 1860-talet så hade man dubblat skörsvikten och fått upp utbytet. Och 1865, då är vi någonstans i där man håller på att faktiskt försöka kommersialisera det här. Då var man uppe i 5 ton, även om det inte ska stå 4 där faktiskt. Och ett utbyte på 77%. Och det tror jag är de här konvertrarna som har stått i vårat Bessemerverk 1875. Här nere. Då kan man ju säga att då har vi faktiskt åstadkommit någonting som gjorde industrialiseringen möjlig. För Lancashire-smide var inget att liksom lita på om man skulle bygga järnvägar. Men det här, då gick det ju att göra stålgöt. Och dessutom så blev ju produktiviteten en annan. En Lancashire-smed, en duktig Lancashire-smed, han kan göra i bästa fall 150 kilo på en timme. 2 man och en Bessemer-konverter kan göra 15 ton på en timme. En sväng Lancashire-smide tar en timme ungefär. Och en Bessemer-blåsning går väl egentligen lite aning fortare då, va? Så att man hinner kanske göra ett par tre charger på en timme. Därav det, succén då kan man säga. Då är det faktiskt det här att 1885, då bara har vi gått fram 20 år. Då hade inte mindre än 25 svenska järnverk Bessemer-konvertrar. Det blev formligen en riktig teknikexplosion när man väl hade löst problemet. Va? Och då gick det plötsligt att göra allt det där som industrialiseringen riktigt ville. Då. Nu stod Göransson där med en fungerande process. Och så hade han en gammal hytta här som inte var riktigt modern. Och det gjorde ju då att man bestämde sig för att vi bygger nytt i Sandviken då. Och det gjorde man ju från 1862, då bildade man ju bolaget Högbo Järn och Stål någonting. Och så bestämde man sig för att bygga den här. Och det sägs, jag har hört sägas, om det är sant eller inte vet jag inte. Att, ja, det är klart att järnvägen var ett skäl till att man tyckte det här var ett bra ställe. Men det påstås ju också att det var tillräckligt långt från Gävle för att inte arbetarna skulle åka och supa upp pengarna. Kan vara något med det också. Den där bolagskonstruktionen var lite darrig då. 1866 bestämde man sig i vilket fall som helst för att lägga ner Edsken. Och det gjorde man. Eller rättare sagt så sålde man det. Och det såldes till Kloster som drev masugnen några år till. Så 1880 brann hyttan tyvärr ner och då stängde man helt och hållet. Man flyttade arbetarbostäderna här i gården till Långshyttan. Och kanske står där fortfarande, det är möjligen någon som vet. Svängkranen, den hamnade också i Långshyttan och användes fram till 1945. Men det var inte så väldigt mycket mer där. Jag vet inte hur det gick med ångmaskinen faktiskt. I vilket fall som helst, 1862, då hade Göransson åstadkommit någonting som såg ut så här. Då hade man byggt det här som man kallar Stora verkstadshuset, det är A1-B1. Storsjön var rätt mycket större då, kan man säga. Det är inte så där rasande mycket byggnader kvar, men några är det ju. Det är ju IK. Det är väl ett av våra äldre hus. Och stora verkstadsbyggnaden är ju inte helt och hållet borta, ska jag visa strax. Resten tror jag är tveksamt om det finns, va? Då hade man byggt en masugn, 2 fasta små Bessemer-konvertrar och 3 mindre ånghammare. Och så hade man då en kanal som man har grävt med under stora umbäranden där man kunde få lite vattenkraft
Nu var ju inte vattenkraft fullt lika viktigt så långt fram på 1800-talet, för man hade ju faktiskt börjat få tillgång till ångmaskiner då. Vatten måste man ha. Så att masugnen blåstes på 26 juli 1863 och bessemerblåsningarna började i augusti 1863. Sen tog det inte lång tid. De två bessemerkonvertrar man hade installerat då i början på 1862, de var fasta och de byttes ganska fort ut mot självbara bessemerkonvertrar då. Och så hade man byggt ett hjulringvalsverk, för att hjulringar var ju i strängt taget någonting som var väldigt svårt att åstadkomma med Lancashire-smide, va? Hur gör man en ring när man har en liten klump på 100 kilo liksom? Jag tror man kanske kunde, men det var inte lätt, va? Så att, det gick ju betydligt bättre när man kunde göra stålgöt då. Han ser lite mallig ut, Göransson där. Med all rätt, va? De två självbara bessemerkonvertrar man då hade installerat, de var på 5 ton de. Så där såg stora verkstadshuset ut. Det här är masugnen då. Här står det två bessemerkonvertrar. Och här borta, tror jag, undrar om inte det, jag är inte helt klart för mig om det där möjligen är ringvalsverket eller om det där är hamrarna. Jag tror kanske är hamrarna. Det är inte den stora hammaren, för den kom senare, va? Har jag för mig. Det är kanske någon som vet vad det står på den. Jag kommer inte ihåg nu, men jag tror den är lite nyare. Så såg det ut i mars 1865. Och nu ska jag visa en bild på hur det ser ut idag. Det där till vänster är en bild tagen, tror jag, 1921. Och skälet till att jag tror det är att den ser ut att vara tagen från våning 2 i Stålforskning 21. Som fanns först 1921. Och den bilden till höger, det är en bild som jag själv har tagit från våning 2 i Stålforskning 21. Och sen är att en del av byggnaden faktiskt är kvar. Inte själva högdelen, va? Men den här biten är ju misstänkt lik. Och här inne stod väl rimligtvis bessemerkonverterna, fast inte 1921. Därför då hade man flyttat dem. 1870, var det 4 eller 5, så bestämde man sig för att flytta bessemerkonverterna till en byggnad på den här sidan gatan. Och så tappade man råjärnet här, och sen ska det visst lärska ha gått i en tunnel under gatan där. Jag vet inte om den finns kvar. Men så var det. Man tyckte det var praktiskt. Det är ju ganska mycket som är rivet här nu då. Men jag tror att det här måste rimligtvis vara bessemerverket 1874-5. Det skulle vara kul att se det. Det är liksom inga rester kvar där heller. Det är bara en parkering numera, tyvärr. Nu gick det inte så bra. Högbo Stål och Järnverks aktiebolag. Det gick inte så bra, va? Och jag tror att en del av det, förklaringen till det var att man hade lånat förskräckligt mycket pengar. Man hade stora lån i England. Och så hade man då dessutom, jag har någonstans skrivit upp vilka det var som var inblandade. Det var ju lite svårt att få ihop finansieringen för att bygga så här stort som Göransson ville göra, va? Så att han blandade in en förskräcklig massa. Han blandade in Garpenberg, Dormsjö, andelar av masugnarna i Fors, Åskarn, Tyskbo med tillhörande egendomar och gruvor, Högobruk, Edske masugn, Horndalsbruk, Valla masugn och gruvor samt Nyköpingsbruk. Det blev inte en bra konstruktion, alltså. Och sen hade man ju sån otur så att det blev någon form av lågkonjunktur. 1866 så upphörde driften i det man hade byggt här. Och Göransson gick i konkan. Helt enkelt. Han hade inte pengar längre. Och så vitt jag vet så hade man då en skuldsumma på någonstans mellan 10 och 11 miljoner i dåvarande pengar. Alltså om man räknar om det med samma omräkningsfaktor som de där jag hade på järnkontoret nyss, så är det väl i dagens penningvärde någonstans runt 80 miljoner kronor i skulder. Och det höll inte. Det innebar ju då att man fick stå still. Man hade löneskulder till egna arbetare på 180 000 kronor. 150 000 kronor för kol. Och sen en ryslig massa pengar till engelsmännen då. Och där stod man still. Vilket var väldigt besvärligt förstås.
Och det var ju några år det inte gick bra. Det finns en anteckning här som jag tyckte var lite skärmig, och eller skärmig var det väl inte. Det var ju ett gäng arbetare, 30 man, som var in på kontoret och sa: om inte vi får något att äta så lägger vi oss ner och dör, och då får bolaget skaffa kistor och det blir dyrt. Och då faktiskt lyckades Göransson skaka fram pengar ur konkursboet för att folk skulle få sill och mjöl i alla fall, så hade något att överleva på. Sen blev det exekutiv auktion då, och det är en ganska lustig incident. För då är det så att det fanns någon som faktiskt ville köpa hela rasket. Så som, alltså här går det ju till idag också, man går i konkan och sen är det någon som köper, och tack vare att det blir billigt då så har man möjlighet att köra vidare istället. Så kommer det att gå med H2 Greenstill, vänta ska ni få se. Men så var det här också. Men då var det så att det fanns ju fordringsägare här som ville skydda sina tillgångar då. Så att, och det var Gävle Dala Hypotek. De skickade dit en gubbe som skulle pressa upp priset. Han skulle inte köpa, men han skulle se till att priset blev tillräckligt högt. Han hette... Ja, vad hette han? Jag kommer inte ihåg vad han hette. Men han hade med sig en följeslagare som hette Elbrink. Grosshandlare Elbrink. Han var också intresserad av att försäljningssumman inte skulle bli för låg. Så de skulle bara bjuda upp... Jag vet inte om man får göra så ens. Det är liksom någon slags bulvanverksamhet. Det gjorde man då i alla fall. Och då var problemet bara det att den här hypoteksföreningens ombud, han var så liten va, så att den här grosshandlare Elbrink, han trodde att han som skulle bjuda för hypoteksföreningen inte var där. Och då kände han att han var tvungen att bjuda. Och han räknade fel. Så han bjöd, och då råkade han bjuda så mycket pengar så att den som egentligen ville köpa stället hade inte råd. Och på det viset så råkade hypoteksföreningen av misstag köpa rasket. Och det var inte så våldsamt dyrt, det var 220 000 kronor. Då fick man hela järnverket. Fast man fick väl skulderna också, antar jag. Eller det kanske man inte får vid en konkurs, jag vet inte. Jag vet inte riktigt hur det går till, eller hur det gick till, ännu mindre. Nu fick ju inte Göransson återinträda som chef för den här firman då, om man nu ville rekonstruera, för han hade fått näringsförbud. Men han blev styrelseordförande. Nu ska vi gå tillbaka till lite teknik igen. Då är det ju så här va, att den bästa med konverter, de heter ju konvertrar, de här som tar ner kolhalten, och så är det idag också. Det här var alltså den här Bessemer-burken. Det var världens första konverter. Det kan ju vara lite malliga över att det var här det funkar först. De är ju jättebra om man har en masugn och vill blåsa ner kolhalten. Men om man har skrot så kan man kan ju inte blåsa kallt liksom. Det hjälper ju inte. Så att, det finns väl en viss förmåga att smälta skrot också. Man kan ju chargera lite skrot tillsammans med råjärnet, men mycket kan man inte få i. Det var ju rätt många som hade insett att det här med att gjuta stålgöt och stora stålsmältor måste man kunna göra. Och här fanns det då en man som heter Martin. Vi säger i alla fall Martin, han heter väl Martin skulle jag tro. Och tillsammans med en tysk som heter Siemens, de utvecklade, och det var inte så sent heller, det var 1867. De visade faktiskt upp en fungerande ugn som klarade att smälta skrot redan 1867. Och det var den första så kallade martängugnen då. Det där var vi intresserade av här också. Så här ser en martängugn ut. Det här är en våldsamt primitiv process egentligen. Man har ett stort kärl här, väldigt flakt, väldigt stor badyta så här. Och så har man eldar man med gas, och så blåser man in varm het gas här, och så småningom smälter det då. Avgaserna går ut den här vägen, och så har man stora tegelmagasin som värmeväxlar här. Och när man har värmt upp dem, då vänder man flödet, så blåser man den här vägen, och då får man tillbaks värmen från tegelmagasinet här, och så går det ut genom ett annat tegelmagasin. Och på det viset så kan man då med anständig värmeekonomi faktiskt smälta ett stort badstål.
Och börjar man med flytande råjärn så måste man ju inte smälta alltihop. Utan då smälter man skrotet i det. Och sen färskar man, alltså tar ner kolhalten med hjälp av slaggen här istället. Och lite med gasen naturligtvis. Det där är ju, det är ju som att smälta med en gasolbrännare. Alltså det är ju jävligt primitivt, får man säga. En bessemerkonverter är ju genialisk. Det här är ju inte särskilt genialiskt om man får lov att säga så. Men det fungerar ju faktiskt. Och det var ganska värdefullt för bolaget att kunna smälta skrot. Därför att när man tillverkar ett brett produktprogram som Sandvikens järnverk gjorde då, som det nya bolaget hette, då får man en del fallande skrot, och det var man helt enkelt tvungen att sälja innan man fick till martängugnen. Så att 1895 bestämde man sig för att faktiskt sätta upp en martängugn här nere. Och sen följde några stycken. Och martängugnar fanns ju fortfarande 1980 när jag började. Byggnaderna kallas fortfarande martängen. Det står inga ugnar. Den sista byggdes på 70-talet. Ja, till och med det, va? Och stålindustrin är en konservativ bransch, för det är ju inget smart. Man måste ha liksom gas och värma med. Och då det gjorde man gas med genom att förgasa kol och sådär. Elektriska smältugnar, de kom ju på 20-talet. Vår första elektriska smältugn användes 1 april 1921. Det var en induktionsugn som man installerade då, därför att man insåg att ska man göra rostfritt, som började komma på 20-talet, va, då var inte det här riktigt bra. Bessemertillverkningen, den upphörde ju 1947 då, när man stängde Bessemerverket där. Och då försvann konvertrarna. Eller försvann, de står ju där uppe. ur tillverkningen försvann faktiskt denna geniala metod då, kan man säga. Men den har ju kommit tillbaks. Konverterteknologi. Den ser ut så här, va. 1858 kom Bessemerkonvertern. Den hade vad man kallar en sur infodring. Det betyder att den är infodrad med silikattegel. Och det duger inte för att raffinera bort fosfor. Det var inget problem här, men på kontinenten var det ett problem. Därför de hade hög fosformalmer. 1879 så var det en engelsman som utvecklade en basisk Bessemerkonverter som man kallar Thomas-konverter. Det fanns nog några stycken i Sverige också, skulle jag tro. Då infodrar man med tegel som inte är silikat utan kalkbaserat, va? Och då kan man få ner fosforhalten också. Sen hände det nästan ingenting, kan man säga. Från 1879 så körde man väl egentligen fram till och genom andra världskriget. Vi la ju liksom ner konvertrarna här 1947 efter kriget. Men efter kriget 1947, då hade man kommit på att det var ju inte smart att blåsa med luft som man gjorde i Bessemerkonverter. Man hade ju inget annat förvisso. Men det var ju bara syret i luften som gjorde någon verkan. Kvävet, som ju ändå är 79% av luften, kyler ju bara smältan. Alltså vill man blåsa med ren syrgas. Men det kunde man inte förrän efter andra världskriget. Och 1947, då någon gång, började man försöka blåsa med syrgas istället. Och så utvecklade man något som heter LD-konvertern. Det står för Linz-Donawitz. Då övergick man till syrgas. Och det första man gjorde var att försöka använda syrgas i en Bessemerkonverter. Men då blev munstyckena för heta. Det gick inte att blåsa från botten på det sättet. Vad gjorde man? Jo, då blåste man med en lans uppifrån istället. Och det här är världens vanligaste konverter. Så där ser, jag tror Hofors har en. De flesta stålverk, moderna, hyfsat moderna stålverk, blåser med syrgaslans uppifrån i en så kallad LD-konverter. Sen var det någon som kom på att om man bubblar underifrån så kan man göra det om man tillsätter kolväten. För då när man spjälkar kolväten så går det åt värme och det kyler munstyckena. Fast man kollar upp smältan lite igen också. Så att det fanns faktiskt en konvertervariant under 60-talet som heter OBM. Oxygen Boden Maxhytte står det för. Då man bubblade underifrån också. Då började det likna en Bessemerkonverter igen. Problemet med att blåsa med syrgaslans uppifrån är att man får dålig omrörning. Det var jättebra att bubbla underifrån, va? Det blir liksom
ja, ni vet hur det ser ut. Men när man blåser med lans uppifrån måste man ha ett väldigt tryck om det ska liksom bli någon bra omrörning. Så det var ett problem, va? Och då var det faktiskt en svensk som heter Kalling i Domnarvet som utvecklade något som heter Kaldokonverten 1950. Det tog 3 år alltså från att man började med LD-konverter. Då fick man en jättebra omrörning, för då la man konverten på sidan och så roterade man den så här och så blåste man, och det blev en jättebra omrörning och det blev jättebra underhållskostnad också. Kostar hur mycket som helst. Så den blev inte så långvarig då. Det funkade metallurgiskt bra, men det var ruggigt dyrt. Och nu är vi tillbaks till oss igen. Till slut kommer man fram till det som vi använder idag, som heter AOD-konvertern. Argon, oxygen, decarburizing står det för. Det är förskräckligt likt en Bessemer-konverter. Man blåser inte alldeles i botten, men nere från botten vid sidan. Man använder syrgas, och sen för att det här ska vara väldigt lämpligt för rostfritt stål så har man argon och lite kväve och lite luft. Skillnaden är ju den att den här är ju lite större då. där vi hade våra gamla var 5 ton så är den här 75 ton. Men utseendemässigt är det nästan samma sak. Det där är en bild som är några år gammal. Vi har bytt växellådan där, den stora burken på sidan som man vrider konverten med. Ser inte ut så där idag riktigt. Men så där, den där använder vi idag. Jag ska inte gå in på vad argonet gör där, men i princip så är det ungefär detsamma man gör. En skillnad man ser, det är ju lite kul att få se små filmsnuttar av Bessemerblåsningar, så ser det ju ut som det står en svetslåga ut ur pipen så att säga, va? När man blåser idag så ser det ju inte ut så. Det ser ut ungefär så där som det gör där. Det ryker väl en hel del, men det är ju inte någon, på inga sätt en svetslåga ut. Och jag tror att det helt enkelt beror på att man blåser med mycket mindre volym nu när man inte behöver ha kvävgasen med, utan det är bara syrgas. Så det blir inte samma, det ser inte lika tjusigt ut som när man blåser Bessemer. Det gör det ju inte. Men det där använder vi idag, och hade inte Farbro Göransson och Farbro Bessemer gjort sina utvecklingar, då hade vi inte haft det här. Jag vet inte om jag hade stått och gjort Lanka skidsmid fortfarande då. Det hade inte varit så kul, tror jag. Jag vet inte om det hade blivit något rostfritt heller. Det kanske det hade. Vi har ju smältugnar idag som ser annorlunda ut. Men vi har fortfarande behov av att minska kolhalten och styra kolhalten i konvertrar. Och det gör alla ståltillverkare. Och det är faktiskt Bessemer som ligger i botten. Vilket är kul. Så nu har jag lite sånt där som jag tror att ni redan har koll på. Men som jag tänkte att de inte i Storvik visste då. Så att jag har lite Göransson historia här, va. Född 1819. Bodde i Gävle till 56. Då flyttade han ju till Högbo. 1856 när firma Älvstrand och Company köpte Högbo, så tyckte Göransson att det var trevligt med en sommarstuga. Så då flyttade han till Högbo herrgård. I gamla herrgården då förstås. Efter konkursen så gick ju inte det längre, utan då fick han ju flytta till Konsulgården. Den såg ju ut så där, som ni säkert har sett bild på tidigare. Egentligen en brukskåk med veranda på. Jag vet inte om de byggde verandan särskilt för honom, men jag anar det. Kan hända. Och den skylten har ni säkert sett då i den här församlingen. Den här står på parkeringen nedanför nuvarande huvudkontoret, och man ser faktiskt kanterna av Konsulgården i asfalten fortfarande. Den revs 1963. Jag har försökt begripa varför han kallades konsuln. Och det enda jag har lyckats få reda på, det kan vara någon här som vet mer än jag, men det enda jag har lyckats få reda på är att 1841 blev han utnämnd till brasiliansk vicekonsul. Jag skulle gärna heta konsul också, det vore trevligt. Firman Älvstrand och Company hade ju en jätteverksamhet. De hade ju skeppsbyggeri, de hade till och med bankverksamhet, va? Byggde fartyg själva och importerade och körde kolonialvaror längs med Norrlandskusten och sådär. Så det var en fin firma och stor.
Men gick i konkan, och vad det nu berodde på, det kan ju delvis ha berott på att man var lite spendersam när man byggde ett järnverk, kanske. Det var ju dyrt. Så, Göransson fick faktiskt 1865 fick han järnkontorets stora guldmedalj. Man ser ju honom med medaljer på tavlorna, va? Han var ledamot av Kungliga Vetenskapsakademin och hedersdoktor vid Uppsala universitet, men han hann aldrig promoveras, för han dog före promoveringen 1900, så att han fick inte vara med om den. Där har vi en bild till på konsulgården, och statyn står där den brukar stå, så att man kan veta var det där är någonstans. Jag tror det är den där lilla utbyggnaden på kanten här som man ser i asfalten faktiskt när man går dit. Göranssons 80-årsdag. Det påstås att hans fru Betty bara finns på en bild, men jag tror inte på det. Hon borde vara med här någonstans. Det kan vara någon som känner igen henne. Jag gör det ju inte. Det här ska annars vara den enda bilden där hon är med. Så, jag kunde inte låta bli att ha med deras sommarstuga i Öregrund. Tycker den är snygg. Den finns kvar, säger de. Faktiskt, jag har inte sett den. Den ser antagligen inte så där ut riktigt idag. Men häftigt hus, det skulle man gärna ha. I Edsken så ser det inte ut så här, tror jag, nu. Det här var från 100-årsjubileumet 1958. Då gjorde man i ordning lite där ute. Och präglade till och med en medalj, eftersom det här var ett tekniskt genombrott, det så kallade Götstålets 100-årsdag. Och nu har ju både Tommy och jag varit och föreläst på Storviks Rotary, och där fick jag i alla fall veta att de håller på att verka för att Göranssonska fonderna ska köpa marken där ute. Jag vet inte vem som äger den idag, men om Göranssonska fonderna köper marken, så kan man faktiskt rusta upp det här lite grann igen. Det är vad de hoppas på. Sandvikens tjänstemannakorps 1881. Jag är lite svag för gruppbilder. Ganska stor mage. Ganska stor mage hade jag, men med den knäppningen så funkar det ändå. De andra känner jag däremot inte igen. Det är ju många man känner igen av de som var i ledningen, men på den här bilden tror jag det är bara Göransson man känner igen faktiskt. Det är kul med gruppbilder. Den där var sista bilden. Är vi nöjda? Ja. Tack för uppmärksamheten. Då tackar vi Carl Philip med en stor applåd. Och en blå.